Seasons come and go like thoughts of you. Like night, boys. Into the blue. Wow, we woo! Boys! Fan vad ni het på gröten i dag. Berget som vi var på nyss. Kom här, Berget. Wohoho! Jag är uppe på berget 75 här. Får du fiskar? Ja! Åh, vilken snipe, boys! Han är laser igen. Kom igen då! Två kills! Boom! Nej, alla dog ju. Jo, det är det. Han landar på. De var inte beredda. Åh, oh, fuck, hade jag! Du hittade han! Nej! Nej! Ner! Woho! Snyggt! Jävla save! Vilken save! Va? Woho! Det är en borta så att två stycken. Och jag knockar han! 270 meter! Åh jävla! Och jag träffar han! Nej! Hej, Dale! Nej, det är inte det. Åh, vilken! Träffade du? Ja. Ej, vad sjukt att du där hoppade ner. Åh! Boom, baby! Nej, lite små.